Hej, vad nice väder. Let's go boys. Sommarsol. Nu någonting. Jag kan inte låta... Jävlar vi just då. Har vi inte haft sol på 100 år typ. Det är dock inte så jättevarmt ute. Det är ganska kallt, det är typ 5 grader kanske. Och ja, det har varit kallt i natt. Så det är fortfarande is och, eller is, inte is kanske, men det är så frost på marken, så det är halt. Kolla här i skuggan är det blött liksom. Och då kommer det vara halt. Det är en sak med den här hojen. Det är att växellådan när man växlar, man måste vara väldigt bestämd och hård när man växlar. För annars blir det sån här. När man får i ett friläge liksom. Och frilägerna finns väl just mellan 4 och 5 är det ganska lätt att få i friläge. Men jag har inget planerat för idag. Men jag kom på också att jag inte pratat om den här hojen så mycket. Om jag köpte den och jag planerar att göra med den och så det skulle jag kunna ta nu. Så här var det att jag tänkte köpa ny hoj i vår egentligen. Och jag visste inte vad jag skulle köpa för hoj. Jag tänkte köpa en alltså touring-hoj, typ en MT-07 eller något. Naked bike. För att jag hade inte så mycket pengar efter jag sålde min DRZ så billig. Jag sålde min DRZ för typ 12 000 eller något efter motning sönder. Jag orkar bara inte med den. Jag hade renoverat den igen. Så jag ville köra något lite billigare, typ någon så här billig MT-07 för du någon så här 45 000 kanske. Jag menar 690 brukar kosta runt 60-70 000. Så jag visste att jag inte hade råd med det. Och det fanns inte, jag ville inte ha en alltså riktig motard med serviceintervallen och sånt. För som sagt, jag har ingen sans. Om jag nu skulle åka till Göteborg säger vi, då har jag har ingen vad heter det? Skåpbil eller något. Och har den i. Så jag måste köra dit med en typ 450, det är typ 8 mil över. Det är inte så roligt. Så jag ville ha någon gatuhoj. Någon man kunde åka långt med och så. Och det var därför jag kollade på MT:n också. Men jag är ungefär 1,94 kanske. MT:n är för liten för mig, har jag garanterat av research kommit fram till. Jag har inte provat den, men jag har provat vissa äldre Dukes och sånt. Och de är ju skitsmå för mig. Men motarder kan man ju vara väldigt lång på sitta. Den här är perfekt för mig tycker jag. Jag vill heller inte ha en gammal. Om jag nu skulle köpa en 690 vill jag inte ha en gammal. Jag vill ha 2014 nyare. 2014 fick ABS och det är alltid gött att ha sånt där liksom lite updated stuff. 2014-2015 liksom, minst. Jag gillar också stylen på de nyare. För de gamla typ 2008 och sånt, det är lite för gammalt tycker jag. I alla fall, jag var browsa Facebook Marketplace som jag gör varje dag typ. Och så såg jag en 690 för 50 000. Och jag bara, oh shit, undrar hur gammal den är eller vad som är problemet med den. Och det var faktiskt inga problem. Och då såg jag att det var en kompis som sålde den. Och jag bara, holy shit liksom så här. Alltså en kompis, och de är en person jag känner då. Inte en så här som jag pratar med regelbundet. Så jag bara, oh shit, så jag skrev lite så här. Och bara, typ, varför säljer hojen liksom? För jag vet att han gillar den. Och lite sånt. Och då sa han typ, han bara, typ såhär, nej jag ska skaffa en supersport eller något sånt där. Och jag bara såhär, okej, fair enough. Hur långt har den gått? Strax under 1000 mil. Så han sa att priset var billigare för att 1000 mil servicen var inte gjord. Den har jag bokat förresten. Ja, den kostar ungefär 4000 nu. För på Bike Trollhättan har de så här ria under januari-februari.
typ så 4000, och sen ska jag byta framdäck på den också. Framdäcket är ju okej skick, den skulle gå en säsong till, men jag gillar alltid att hålla mina hojar så hela fräscha, så att jag ska byta framdäck på den. Så det kommer gå på runt 5000 kanske. Sen var det också så att fälgen hade en buckla i sig. Eller fälgen har en buckla i sig. Det är absolut inget problem med alltså hur man ska jag säga. Det är inget problem att köra så. För att det är en liten buckla och bucklan slår inte i eller något sånt där. Framhjulet har varit testat. Alltså den har varit inne på verkstad liksom, och de har sagt att den är okej att köra med. Så att det enda som är visuellt liksom att det är en buckla, men det påverkar inte köregenskaperna någonting. Det var en Coca-Cola-vän. Man såg 50 000. Jag bara shit, 1000 mil 2015. Enda nackdelen är en liten buckla i framhjulet som inte påverkar körningen eller någonting. Liksom, det är fine by mig. Vill man byta framhjul så ett begagnat som kanske går på 4000 liksom, om man vill göra det. Men som sagt, det behövs inte. Så jag bara okej, jag kommer att kolla på den. Så inspekterade jag den. Och han sa att han hade fått bucklan genom att han var tvungen att typ väja för en gammal dam eller något. Han hade behövt lägga den ner i ganska långsam fart. Men jag inspekterade den, så ingenting annat är ju alltså påverkat av den omkullkörningen. Jag tänkte visa bucklan alldeles strax. Ni har säkert redan sett den på foton, kanske lagt ut på Instagram eller stories eller något. Jag inser även att lite saker jag pratar om här har jag tagit upp i andra videos, men nu ska jag liksom göra en komplett sammanställning. Jävlar. Kastar till här lite sånt. Jag är alltid dum i huvudet. Jag kollar på fel sida. Nej. Kollar jag dum i huvudet, jag hittar inte ens bucklan. Så illa. Så... Är jag blind eller? Någon har fixat mitt hjul över natten. Här är den, okej. Ja, den syns inte på positionen. Här är bucklan. Som ni ser. Den sticker ut lite här. Jag vet inte om den syns. Så kanske det syns. Att den sticker upp lite här. Det är bucklan då. Och det var det enda. Det är inte skadat någon annanstans än så. Så att, ja, han sa att han sålde den billigare för att 1. Han behövde pengar till sin Supersport. 2. Den hade en liten buckla på sig. Och 3. Han hade inte gjort 1000 mil servicen på den. Den har gått strax under 1000 mil då. Nu har den gått 1043 mil. Jag har ju sagt i många gamla videos att 690/701 har ju varit min drömhoj sedan jag var mindre. Men det är en sån hoj som jag tänkte jag aldrig typ skulle ha råd med. För att ja, de är dyra. Lyssna nu. Men som sagt, det är lite svårt att göra wheelies med den här för att du har bara power upp till 5 ungefär och sen kommer ju framhjul komma ner för strypningen liksom tar i så mycket där. Så jag har faktiskt skaffat fotpinnar som är... Jag har skaffat orange fotpinnar som är bredare än de här. Jag tror de är lite bredare, men de har mer sådana här taggar och spikar och skit. Orangea. Sen har jag skaffat... jag har axel sliders hemma, svarta, som ska sätta på fram och bak. Sen har jag även sådana man skruvar fast här, så man kan sätta upp den på en sån här gap lite lättare liksom, eller vad fan heter. Som är orangea. Den här ska bli orange någon gång i tiden. Eller jag vill vita kolkit, men jag har faktiskt hittat ett snyggt som är grått. Som jag vill sätta på. Sen en svart svingarm, eller en carbon svingarm ska det bli, som en cover man sätter på. Har jag kollat på också. Nu säger jag bara allting som jag har lagt i min köplista som jag vill köpa någon gång i framtiden. Men jag vet inte om de kommer bli av eller när det kommer bli av. Skidplate även. Sen har jag satt på den här orangea protektorn också. Som är för cylindern till bakbromsen. Så att ifall det kommer någon stenskada så tar det inte den skada liksom.
Så den har jag tagit på också. Sen ska jag byta de här så att det inte är stora svarta skydd på de här, för jag tycker inte det är snyggt. Utan det ska bli metall som går så, som är orangea med lite svart gummi på. Jo, vilken så hund. Sen vill jag byta de här också. Men det är svårt att hitta levers i den här hojen tycker jag. Jag vet inte. Jo, jag tror båda de här bromsar är original. Jag vill byta dem också, men svårt att hitta. De enda hitta som heter så här vettiga märken som säljer ASV eller vad de heter. Och de tar runt 1500 för ett av handtagen, så det är typ 3000 att byta båda. Ja, då, sådana jag hade på min DRZ, men då var de lite billigare. Då var de typ 2000 för båda. And away we go. Där är 2:an, 3:an. Många undrar även om jag kommer typ strypa av den eller så, och kanske jag kommer. Jag ska försöka ta mitt A-körkort nu i höst, för jag kan göra det då. Men jag får köra upp med den här. Den väger för lite. Så då måste jag köpa en ny hoj för uppkörningen, eller om jag skulle sälja den här liksom och köpa en större hoj. Men jag vill ju ha 690 i slutändan. Så jag vet inte fan hur vi ska göra. Eller om jag bara stryper av den liksom. Ändå. Och som sagt, jag måste alltid ha en maskot jag inte kör. På min DRZ så var det ju pizzakatten. Och på den här hojen har jag den här jäveln. Ni som vet var den är ifrån, vet var den är ifrån. Jag köpte den inte på grund av vart den är ifrån, utan jag köpte den för den var så jävligt rolig ut. Jag fick reda på efterhand var den var ifrån. Men det säger jag inte, det får ni lösa ut själva om ni verkligen vill. Just det, så vi kommer där. Jag har beställt nya keytags, såna här. De kommer bli mycket snyggare, och jag har även bestämt för att behålla min gula logo eller min gula stil på saker. Den här kommer inte bli gul, den här hojen kommer inte bli något gult alls. Men det gula är ju liksom mig, har blivit mig nu. Så att jag kör ju min gula hoodie liksom när det är varmt ute, och jag kommer gula visir. Och jag kommer fortfarande köra gult på logos och sånt här skit, förmodligen. Eller alltså mitt namn kommer ju vara gult. Så jag har köpt beställt nya keytags som är gula. De är inte helt gula alltså, de är fortfarande svart bakgrund och så. Men jag vill inte avslöja för mycket. Men de kommer ha den gula logon på. I alla fall. Jag ska stanna och chilla lite. Jag ska posta en ny bild på Instagram. Igår var det så här asfin himmel. Så att det var alltså liksom hela himlen var blå, lila och röd och gul och fan alla färger. Jag la upp en bild på Instagram den dagen. Jag har tagit 3 bilder som jag ska lägga upp nu 3 dagar i rad. Så idag är andra dagen. Just jag har nya vantar som inte är hål i, så det är fett nice. Men touchen fungerar bara i tummen då. Och den här ska den fungera i. Ja, före mina andra hade hål för varje finger, så då kunde jag använda touchen jättelätt. Men det kan jag inte göra nu. Så går jag på och ser den. Idag postar jag den här. Imorgon postar jag en annan. Lilla hästen, lilla vännen, jag ser dig inte än, men du är en liten vän. Boys, get. Den orkar inte pusha. I tunnlar är det lugnt för det blåser ingenting, men den orkar inte pusha. Jag tror det är 180-190 som är max hastigheten nu. Jag är inte säker dock, men jag tror det. Jag kan beräkna att det är typ så mycket upp till det röda i alla fall. Men då måste man ha medvind, ingen vind eller ostrypt hoj. Jag såg en norsk video där de hade den tog sig avfettning på sitt avgasrör, och den typ fattade eld. Som tur var så stod han ju också i en sån här renare-station, så att jag menar det är ju bara att ta vattenslangen om det nu skulle hända.
Men kolla här bara. Händer inte ens något. Men jag tror på norska sakerna så stod det typ så här att avfettningsmedlet är brandfarligt typ. Men jag läste här, jag såg inte att det gjorde någonstans här. Det kanske är det här också. Då får ni säga det i kommentarsfältet. Eller jag antar att det är det. Men jag tror vi tar ett adjö här, så säger jag att vi ses i nästa video. Så ciao peeps!